Yes, ja, men då drar vi igång briefingen då. Då är vi inne på avsnitt 4 och idag inleds operation Praying Mantis. Och det baserar sig på en operationen då som innehöll flera delar. Just den här delen då är operation Praying Mantis inledning där man slog till mot oljeborrplattformar som användes av Iran som baser för bland de här boghammarbåtarna och sånt. Så att vad vi ska göra är att anfalla plattformarna i oljefältet Sassan och sen eventuellt gå mot oljefältet Raqsh. Så att helikopterdudesen kommer vara busy. Så Uzi kommer att starta på USS Trenton. Marinkårssoldater finns redan ombord. We know the drill för att vi har gjort detta innan typ. Se till att kunna landa på plattformen. Vänta tills marinkåren är klar. Plocka upp dem. Åka hem. Och rinse and repeat. Våra Hornets. Ni kommer göra som vanligt. Flyga runt. Och lösa uppgifter som ni får tilldelat. Och vid behov även understödja UC. Chevy Pontiac, ni har dagen till ära, Tomcats då, ni har dagen till ära fått ett par Phoenix-robotar ifall att eftersom vi kunde se att deras Tomcats var aktiva här förra operationen. Så ska ni kunna försvara er. Plus att ni ska agera fleet defense och idag om något så är liksom den amerikanska flottan aktiv och då även utsatt för risk för vedergällning och sånt. Och Stril då ska jag naturligtvis se till att vara the eye in the sky som förhoppningsvis kan se de annalkande eventuella anfallen då, anfallsförsöken. Så här ser den taktiska situationen ut, att vi har George Washington ligger utanför strax öster om Qatar och håller en nordlig kurs. Vi har Surface Action Group Bravo som därifrån UC startar. Är på väg rakt mot Sassan oljefält där det är tre plattformar som är målet och de sitter ihop i princip. Så man kan gå i verkligheten så satt de ju verkligen ihop så man kunde gå mellan dem så. Sen finns det en oljeplattform i Raqsh som ligger norr om Sassan. Sen har vi Surface Action Group Charlie. Deras mål är oljefälten utanför Sirri. Som de ska operera mot. Vi har Surface Action Group Delta på väg in i området här via sundet där de ska täcka sundet så att det inte främst är det från Bandar Abbas här uppe så att, som är då Irans flottbas. Så att de ska kunna slå till mot fartyg som lämnar området där. Iran är som vanligt aktiva över hela Gulfen med speedboats och lite sånt. De som startar från Forrestal, där ligger hon precis öster om kusten utanför Förenade Arabemiraten här på väg norrut. Så det ska förhoppningsvis inte vara lika långt att resa den här gången som förra gången. Så Devil har sitt patrullområde här, strax väster om Sirri Abu Musa, medan Joker har sitt alldeles väster om Förenade Arabemiratens kust. Och Pontiac och Chevy är på flankerna i princip med vaktar. Förhoppningsvis så är det kanske sista gången som vi ska jaga småbåtar.
Nästa gång kanske vi har lite större fiskar och jaga. Det är också sista helikopter där vi har grupphelikoptrar med. Så vi kommer ha en grupp Hornets extra nästa runda. Är det någon som har några frågor? Shooter på 250. Jag hör dig, Shooter. Mother här. Ja, mycket bra. Vill Hornet-planen dra iväg först, eller hur vill ni göra? Yes, I'm classic and logistic. Jag hörde inte vad han sa. Tyckte han att vi skulle sticka eller ville de sticka? Ingen aning. Repetera strukturen. Jag säger att du kan ta en katapult och lyfta. Nej, jag fattar att vi tar en katapult. Ja, jag har satt upp allt mitt här bak. Vi får se om jag är nära nog för att de ska vilja haka i den stora pinnen. Vi verkar vara okej med det. Ur vägen! Vi flyttar planet 30 cm närmare Berlin. Tror vi är lite långt ifrån Berlin. Du har inte sett Blackadder, va? Det finns 71 000 olika filmer jag bör ha sett men inte har. Blackadder är en tv-serie och i Blackadder Goes Forth så anklagas fältmarskall Keig för att vilja flytta sitt barskåp 30 cm närmare Berlin. Det här känns som någonting väldigt petigt att bli sur över. Det är komedi, inte att bli sur över. Det vet jag. Jag har inte sett det. Jag blackade ut under starten igen. Det här är jättekonstigt alltså. Planen försöker ha ihjäl dig. Det finns en detalj jag tycker är lite skum däremot just nu, och det är bränslemätaren går inte ner. Det är inte det enda skumma, men jag tror jag upptäckt vad felet faktiskt kan vara, och det är rätt pinsamt sådant i alla fall, men vi får se. Lämnar han infinite fuel på? Jag vet inte. Men bekommer mig inte. Just nu så försöker jag få mina vingar att bete sig. Shooter till alla flygplan. Vi har noterat ett problem med våran bränslemätare. Till att ni dubbelkollar era bränslemätare efter start. Vi tror att mekanikerna har fuckat upp någonting på däck. Och jag förstår inte. Nu ska vi se. Pontiac flight from mother. Pontiac lyssnar. Ni är i luften, eller hur? Pontiac är i luften och just nu på väg mot vårt patrullbana. Ungefär halvvägs där. Okej, jag har koll på en massa bad guys som är ännu över Iran. Men de är 8 fyrgrupper. Och jag har koll på dem, men som sagt,
Jag vill att ni är beredda på att få taskingsänden i närmare. Pontiac krypterar att vi har eldtillstånd mot allting med Phoenix. Tack för det, Mamma. Det vet vi inte. Det är förmodligen bad guys. Jag vet inte vad varför det kommer så många. Det är uppfattat, Mamma. Vi har hört och kvitterat att du säger åt oss att skjuta ner allt med Phoenix. 8 fyrgrupper. Ja, jag hörde det också. Vi kommer få ett väldigt upptaget uppdrag. Det är 32 flygplan och jag räknar bara 7 robotar. Vi har automatkanonen också. Glöm inte automatkanonen, kära Tet-offensiv. Ja, men tror du kan dela alla skotten vi har på 25 flyg? Jag kan försöka. Jag behöver bara se till att gun rate är på low. 24 miles. Tappa lås igen för det laggar sönder här för mig. Det är för att jag vill kritera ytterligare en låsning. Vi sänker höjd lite och vi är inte i någon fara att passera gränsen i alla fall. Han ser ut att vara en Phantom. Manövrerar. Yes, frågan är om han manövrerar för att gå mot oss eller om han manövrerar för att dra iväg. Han verkar manövrera ganska hastigt. 22 miles. Målet har identifierats som Phantom som manövrerar vid gränsen. Oklart syfte vid detta tillfälle. Jag misstänker att de bara patrullerar, men så länge de inte uppför sig hotfullt så... Och då inte korsa gränsen. Ni får ha lite koll på dem. Jag vet inte om det är vettigt att ligga kvar lite på kanten där vid gränsen här. Vi kan alltid gå dit och se om de har last hängande under vingarna i alla fall. Vantar du att skicka oss mot någonting annat om du tycker att det är mer befogat, by the way. Vi är inte gifta med de här killarna. Det kommer in en ny fyrgrupp där, ja. Är det också Phantoms eller? Ser ni dem? Det är det hon pratar med. 66 grader, 21 nautiska, är klockan 11:10. Ja, vi har svårt att kolla på fler än ett plan samtidigt. Okej. Nu sa du det inte på radion. Bryter den andra fyrgruppen för att... Vänta, fyrgruppen framför manövrerar. Vi tar skottet. Declare hostile. Gör så. 6 miles to Sparrow. Box 1. Det vill säga att vi vill gå in med Christer Anders och ni borde åka vid annan. Dessutom missat. Ta en heater istället. Jag fattar. Jag går in. U-supply, vi vill gå in med området. Jag vill gå in med Christer Anders. Full single target track. Vi avbryter den här striden. Vi kommer inte vinna mot de här killarna. Min hitter ville dessutom inte fungera. Jag hade glömt att köra Sidewinder Prep. Men för fan, jag sa ju Missile Prep förut. Ja, jag fick Missile Prep och Sidewinder Prep i olika saker. Pass på, Devil 3 kommer in från Nord med Mark 20. Tror jag oändligt ammo på också. Vad fan. Ja, det hoppas jag inte. Den andra fyrgruppen styr rakt över gränsen. Men nu är ju ni helt uppbundna där. Nu vet klockan 12, jag en.
vi borde ha någon hjälp här. Hur är det med Jonas? Ja, där, jag ser dem. Vi leder just nu. Han fäller facklor. Nu jävlar, Fox upp. Förmodad fyrgrupp med de gick på facklorna. Phantom som styr rakt mot ett av fartygsgrupperna. Jag kommer återkomma med data vart ni ska. Fox upp. 273 grader, 71-80. Splash him. Eller egentligen kan du styra mot Siri Oilfield där, som är lite söderut, för de åker rakt mot... Där, jag har en till. Han fäller faktor klockan 12. 24 grader, 76 nautiska. Fox upp. Det är dina skott. Skotten är billiga. Fox upp. Ja, de som är närmast så är ju F-15-plan. De ska ni strunta i. Ni ska inte... Det är längre bort. Så. Jag var inte riktigt uppmärksam där eftersom Shooter är uppblandad i en annan strid här. Shooter Splash 2, Shooter Splash 2. Vi ser om rätt del när vi vill åt striden. Kan du styra mot andra plan nu här? För det är fyra stycken som åker rakt mot USS Bagley. Jag misstänker de kommer ta dem. Ska vi hinna med? Försök få en låsning med Phoenix-robotar. Nej, jag tycker ni tar och tar dem där som andra som kommer mot vad heter det, Abu Musa istället. Eller egentligen inte förresten. Ni kanske får något annat uppdrag här nu, för att nu... Tätt, leta efter dem och ge Phoenix-robotar när det är redo. Återvänt i patrullbana så länge. Ja, jag tror jag hittat dem här nu. Rätt. Jag använder full gas för att komma bort från de andra Phantom-killarna. De låser upp oss nu. Se till när jag kan skjuta. Ja, giveld. Jag vet inte, det är nu... Shooter, Fox 3! Längre söd, längre västerut. De har nog siktet inställt på båtgrupper. Shooter, Fox 3, times 2! Byt mål när du känner dig redo. Ja, så jag satte i track or scan manual och sen bestämde sig jävla system för att gå in i auto. Okej, det är uppfattat. Se bara till när jag kan ta nästa skott. Ja, för jag tror att de tänker ta båtarna. Det blir alltså F1 Fox 1. Shooter, Fox 3. Shooter, jag ringer i Discorden, jag kan inte snacka med dig. Det här, ni är medvetna att det vill jag området också. Nu, du försvann. Ja, jag vet inte vad som hände. Discord verkar ha kraschat. Jag har nog något låst. Vi checkar in, vi har haft lite radio problem, men nu är i alla fall UC Lead uppe på nätet. Ta nästa. Gott. Slash NF4. Vi är för sent för båten, den brinner. Jag har låst på båten. Jag ser dem visuellt klockan 12. De är så lågt, så jag kan inte få lås på någonting annat än marken i princip. Ja, men Sparrowen tycker också att de är för... Fox upp! Jag ser att jag tycker att det är lite brist på information som jag får, för jag behöver ju kolla åt rätt håll, men jag får ingen höjd eller bäring eller någonting. Yes, vänta. Tackar Devil Flight för hjälpen. Är det andra i vårt område, Hover? Devil Flight också i området. Ghost och... Vi har fientligt klockan 2. Jag har fattat klockan 2. Lås 6 miles.
Det där är inte fientligt, my guy. Inte fientligt. Ja, fast det var någonting fientligt åt det hållet också. För det var fler än en kontakt. Det är väl uppåt här, samma problem. Vi har redan rapporterat in att mekanikerna har slugat mera bränslemätare. Så utgå därifrån. Då var det nu för det. Kan även rapportera att de är väldigt effektiva och rearma signgrinders. För jag har fått båda mina tillbaks. Samma här.